En sån riktig genuin hästtjej så. Ja. Jag kör vrida hand på den. Jag har bort ett nyckelben. Ja. Det var varmare, ja. Jag höll på att frysa ihjäl lilla hånden. Jag skulle egentligen frysa. Men jag är i väggen. Alltså, det är ju fantastiskt. Ja, men ska man titta på de här tunga kokoserna?